låter du nöjd? Jajamän. Jo. 5, 4, 3, 2, 1. Kör. Höger 5 plus, upp 120. Grön 250. Grön 100. Höger 5 minus, nyper extra lång 80. Höger 5 minus, lång nyper något. Upp 150. Här nyper något här, lång. Vänster 6. Upp till grön, varning ner 60, höger 2 minus i vägfärd. Öppnar halvlång. Grön 300. Vänster 3 plus 300. Lyft 120. Grön 100. Höger 5 150, vänster 4 minus 300. Vänster 2 plus före torn 200. 2 plus här. Ja, det är så jävla spårigt. Höger 2 plus 250. Vänster 2 150. Vänster 6 över litet trön 100, höger 1 i vägskäl. Vänster 5 250. Höger 6 över grön ner 80, vänster 4 plus 80, vänster 1 i vägskäl. 4 plus här först och sen vänster 1. Höger 5 minus. Till litet grön 200. Vänster 3 plus förbi vägskäl. Öppnar över grön. 150. Höger 6 över grön. 50, höger 5. 100. Grön 60, höger 5, 400. Grön 50, vänster 3 minus nyper. 50 efter grönet här. 3 minus nyper. 40. Höger 4 plus. 150. Vänster 5, 150. Höger 4 som nyper till en 2 över grön. 50. Grön 80, tvärhornor vänster i vägskäl. Upp 40. Höger 1, öppen höger 1, 120. Grön vänster 4 plus, halvlång nyper något. 60. Halvlång nyper något där. Höger 4, ja, halvlång. 60. Höger 4 över grön.
80, vänster 3 minus. 60. Höger 4 minus över krön. 100. Höger 6 över krön, 250. Vänster 4, halvlång, öppnar och nyper något. Över krön. 100. Krön till krön 120, lyft. 100, krön omgående vänster 2 plus. Vänster 2 plus här. 50, höger 2 plus, nyper. Krön 180. Vänster 4 över krön, 50, höger 2 över krön. 2 över krön till vänster 5. 120. Höger 5 plus över krön, 120. Vänster 4 plus, halvlång. Till krön 120. Höger 4 plus 100. Litet krön till vänster 3 minus, litet krön 80. Lyft 40. Höger 4 över krön 100. Lyft 100, höger 2 över krön 100. Vänster 3 180. Krön 100. Vänster 4 50, höger 5. Till vänster 6. Till höger 6 vid krön 80. Höger 3 minus, nyper kran och öppnar. Nyper och öppnar. 120, litet krön. Vänster 4 plus 100. Vänster 6 80, höger 3 triangel 80. Höger 5 över krön 180. Vänster 4 minus över krön 100. 4 minus. Vänster 4 50, krön 300. Litet krön 80, vänster 2 i vägskäl 100. Litet krön 50. Höger 4 halvlång över krön 50, vänster 6 80, höger 2. Höger 2 80, vänster 5 minus. Så nyper till en 3 halvlång. Nyper till här 50. Vänster 5 minus lång 100. Höger 4 som nyper till 3 minus lång. Halvlång 80. Upp till lite krön vänster 5 plus. Vänster 5 lång. Till upp till lite krön vänster 5 plus. 120 vänster 3 minus förbi torn. Före torn. Till höger 5 minus 100. Höger 3 minus. Höger 4 minus till krön 200. Vänta nu, för långt framåt. Höger, nej. 4 minus. Ja, det är 4 eller 3. Ja, 200. Höger 5 minus till tvärhörnor höger. I vänster 4. Höger 5 minus 250. Vänster 3 öppnar och nyper. Eller nyper och öppnar och nyper till 2. Nyper till 2 här. 100.
Höger 5 minus, lång nyper till 4, 300. Höger 2 i vägskäl, 120. Vänster 4 minus, 80. 4. 4 ja. Vänster 5 minus över krön, 100. Höger 5 minus, 80, krön, 300. Krön, 100. Höger 4 över krön, 180. Där bort. Vänster 4 plus halvlång, 60. Till en höger 4 minus. Litet grön nyper något, halvlång. Grön 40, vänster 4 minus. 150. Litet grön 120. Höger 5, förbi vägskäl 200. Höger 5 minus. Grön 100. Är det här höger 5 minus? Ja, 100. Grön 100. 50. Höger 5, 80. okej. Grön ner 150, osynlig vänster 2 omgångar, där har hon vänster. Höger, där har hon höger. En hägens byte här va. Vänster 2 plus 120. Höger 5, 120. Höger 6, extra lång, 60. Vänster 5, 500. Höger 6, 60, dubbelvarning. 60 vänster 5 minus. Och 60 chikan. Håll vänster. 100. Höger 4 över krön. 200. Vänster 4 över krön. 150. Triangel. Vänster 4 halvlång. Litet krön. 100. Krön 200. Höger 3 lång. 200. Litet grön 150. Vänster 6 litet grön 100. Höger 6 250. Honor vänster i vägskäl, stenytter. Och höger 2 som nyper till honor. Och vänster 1. Och höger 1. Till honor vänster. Till öppen höger 1. 80. Vänster 6. 60 vänster 4 plus halvlång. 80 höger 6 över krön. 120. Höger 5 minus halvlång nyper något. Över krön 100. Vänster 5 plus över krön öppnar. Krön 100. Vänster 5 över krön. 150. Vänster 6 till höger 5 minus. Krön 120. Vänster 1 i vägskäl. 120. Höger 5 först. Smalt. I höger 4. 200. Grön 200. Höger 5 minus. Lång nyper till en 4 plus. Över krön 50. Höger 6 över krön. 180.
Vänster 5 minus, nyper till 4, varning smalt. 60 krön, 150, höger 5 minus, omgående vänster 5. 150, krön 200, vänster 5 minus, nyper något över krön. 200. Höger 5, 100. Höger 4 plus över krön, öppnar. 60, höger 5 minus. 80, höger 5 över krön. 100. Vänster 5, 60, vänster 3 minus. Ner och upp, 150. 3 minus här då. Upp till 150 hörnor höger i vägfärd. 60. Höger 6, 150. Litet krön till vänster 4 plus. 80. 4 plus, 80. Höger 5 över krön, 60. Vänster 4 minus. 80. Höger 4 plus. 100. Krön 30, vänster 5. 150. Vänster 5 minus. Krön 50, ner 50. Höger 5 minus över kupp. 50, vänster 4 minus över krön. 40, vänster 5 minus. Till höger 5 som nyper till en 4 plus. Ner krön till vänster 5. Oh shit. 120, höger 4 plus över krön, 120. Vänster 5 minus, 50. Vänster 4 till vänster 6 över lyft. 80, höger 5 minus över krön. 60, vänster 4 över krön. 60, höger 5 nyper till 3. Före lada. Över bro, nyper 3 här. Höger 1 i vägskäl. Trångt. Upp, vänster 5 nyper till 2. Till krön 120. Kort höger 1 i vägskäl. 250. Höger 5 minus lång nyper till en 4. 80. Vänster 5 till höger 5. 60, vänster 4 minus. Till lite krön höger 3 plus som nyper. Höger 3 plus nyper. Till vänster 4 plus. 100. 4 plus 100. Vänster 4 minus. Till höger 4 öppnar över krön. Till höger 4 50. Till vänster 5 minus över krön. 200. Sten höger 5 minus. Över krön. 60 vänster 4 plus. Vänster 4 plus. 80. Höger 5 minus. Över krön. Till krön 200. Vänster 4 minus. Lång. Öppnar och nyper. Till höger 4 plus. Halvlång. Höger 4 plus här. Halvlång. Till vänster 4 minus. 50. Höger 4 minus. Vänster 5 minus. Halvlång. Nyper. Till 50. Höger 3. Nyper till här. Höger 3. Till vänster 4. Förbi mål. Bra. Skitfränt. Fan vad fränt det där var. Oj, oj, oj. Fan
vi fick sladdsten. Till och med sladdunga. Tackar. Tack. Kan köra.